Idag har vi hunnit till kapitlet XIV. Och X kommer vi ihåg att det var romerska siffror och det betydde 10. Och I betydde 1 och V betydde 5. Och i och med att I står före V så är inte V 5 utan då är 5 minus 1. Så att det är 4. Och 10 står först. Så 10 plus 4 är 14. Så det är kapitel 14 som heter Två städer. Staden på havsbotten. Lördag den 9 april var det. Det var en lugn och klar natt. Vildgässen brydde sig inte om att söka skydd i någon av grottorna, utan stod och sov uppe på bergshöjden. Och pojken hade lagt sig i det korta torra gräset bredvid gässen. Det var ett starkt månsken den här natten, så starkt att pojken hade svårt för att somna. Han låg och tänkte på hur länge han hade varit hemifrån, och han räknade ut att det var 3 veckor sedan han hade börjat resan. På samma gång kom han ihåg att det var påskafton den här kvällen. I natt, då är det som om alla trollkärringar kommer hem från Blåkulla, tänkte han och skrattade för sig själv. För han var lite rädd både för näcken och tomten. Men trollkärringar, de trodde han inte det minsta på. Om det hade funnits trollpackor ute den kvällen så borde han då ha sett dem. Det var så klart ljus upp på himlen att inte den minsta svarta punkt kunde röra sig i luften utan att han skulle märka det. Medan han låg där med näsan i vädret och tänkte på detta fick han syn på något vackert. Månskivan stod hel och rund, tämligen högt upp. Och framför den kom en stor fågel flygande. Han flög inte förbi månen utan han kom så som om han skulle ha flugit ut ur den. Fågeln syntes svart mot den ljusa grunden och vingarna sträckte sig från ena kanten av månskivan till den andra. Han flög så jämnt fram i samma riktning att pojken tyckte att han var ritad på månskivan. Kroppen var liten, halsen lång och smal, benen hängde ner, långa och tunna. Det kunde inte vara annat än en stork. Ett par ögonblick därefter slog herr Emmenrich storken ner bredvid honom. Han böjde sig över pojken och stötte till honom med näbben för att få honom vaken. Pojken satte sig genast upp. Jag sover inte, herr Emmenrich, säger han. Hur kommer det sig att ni är ute mitt i natten och hur står det till i Glimminge hus? Vill ni tala med Moracka? Det är för ljust att sova i natt, svarade herr Ermenrich. Därför företog jag mig en resa hit över till Karlsön för att söka upp dig, min vän Tummetott. Jag fick veta av en fiskmås att du fanns här denna natt. Jag har ännu inte flyttat över till Glimminge hus utan jag bor kvar i Pommern. Pojken blev alldeles otroligt glad över att herr Ermenrich hade sökt upp honom. De språkade om allt möjligt som gamla vänner. Till sist frågade storken om inte pojken hade lust att fara ut och rida en stund i den vackra natten. Jo, det ville pojken mycket gärna. Om storken bara lagade så att han kom tillbaks till vildgässen före soluppgången. Det lovade han, och så bar du ta med dem. Herr Ermenrich flög på nytt rätt mot månen. De steg och steg. Havet sjönk djupt ner. Men flykten gick så sällsamt lätt att den nästan föreföll som om de låg stilla i luften. Pojken tyckte att det var en orimligt kort tid som flykten hade varat, då herr Ermenrich sänkte sig för att slå ner. De landade på en ödslig havsstrand som var täckt med jämn och fin sand. Längs kusten löpte en lång rad flygsandskullar
med strandråg på topparna. De var inte mycket höga, men de hindrade pojken från att se något av inlandet. Herr Ermenrich ställde sig på en sandkulle, drog upp ena benet och böjde halsen bakåt för att sticka in näbben under vingen. Du kan vandra omkring en strund här på stranden, sa han till Tummetott, medan jag vilar mig. Men gå inte längre bort än att du kan hitta tillbaks till mig. Pojken ämnade för det första klättra upp på en flygsandskulle för att se hur landet såg ut där innanför. Men när han hade gått ett par steg stötte han med framkanten av träskon mot något hårt. Han böjde sig ner och såg att på sanden låg en liten kopparslant som var så tärgd av ärg att den var nästan genomskinlig. Den var så dålig att han inte ens en gång brydde sig om att stoppa den på sig, utan bara sparkade undan den. Men när han återstod upprätt blev han helt häpen, för på två stegs avstånd reste sig en hög mörk mur med en stor tornförsedd port. Ögonblicket förut då pojken böjde sig ner hade havet brett ut sig glittrande och blankt, och nu var det bortskymt av en lång mur med tinnar och torn. Och alldeles mitt för honom, där det förut hade legat bara några tångbankar, öppnade sig den stora murporten. Pojken förstod nog att det var spökeri med i spelet. Men detta var inte någonting att bli rädd för, tyckte han. Det var inte några farliga troll eller annat ondskap som man alltid fruktade att råka ut för om nätterna. Både muren och porten var så präktigt uppförda att han bara fick lust att se vad som kunde finnas bakom dem. Jag får lov att ta reda på vad detta kan vara, tänkte han, och bara gav sig in genom porten. I det djupa portvalvet satt väktare, klädda i brokiga puffade kläder med långskaftade spjut och yxor bredvid sig, och spelade tärning. De tänkte bara på spelet och gav inte akt på pojken som helt hastigt skyndade förbi dem. Innanför porten fann han en öppen plats belagd med stora jämna stenflisor. Runt omkring stod höga präktiga hus och mellan dem öppnade sig långa smala gator. På platsen framför porten vimlade det av människor. Männen bar långa pälsbrämade kappor över underkläderna av siden. Plymplydda baretter satt på sned på deras huvuden. På bröstet hängde präktiga kedjor. De var allesammans så ståtligt utstyrda att de kunde ha varit kungar. Kvinnorna gick i toppiga mössor, långa kjolar och trånga ärmar. De var också präktigt klädda, men deras ståt gick inte på långt när upp mot männens. Det här var ju alldeles som i den gamla sagoboken som mor tog fram någon enda gång ur kistan och visade honom. Pojken kunde då rakt inte tro sina ögon. Men det som var märkvärdigare att se än både männen och kvinnorna, det var själva staden. Varje hus var så byggt att det vände en gavel åt gatan. Och gavlarna var så utpyntade att man kunde tro att de ville tävla med varandra om vem som skulle kunna uppvisa de skönaste prydnaderna. Den som helt hastigt får se så mycket nytt kan inte hinna bevara allt sammans i minnet. Men pojken kunde ändå efteråt komma ihåg att han hade sett trappstegsgavlar som bar bilder av Kristus och hans apostlar på de olika avsatserna. Gavlar där bilder stod i nisch vid nisch hela väggen upp efter. Gavlar som var inlagda med mångfärgade glasbitar och gavlar som var randiga och rutiga av vit och svart marmor. Medan pojken beundrade allt detta kom en häftig broska över honom. Något sånt har aldrig mina ögon förr sett. Något sådant får de aldrig mer se, sa han till sig själv. Och han började springa inåt staden.
Gata upp och gata ner. Gatorna var trånga och smala, men inte tomma och dystra som i de städer som han kände till. Det fanns folk överallt. Gamla gummor satt vid sina dörrar och spann utan spinnrock, bara med hjälp av en kavle. Köpmännens bodar var som ett marknadsstånd öppna åt gatan. Alla hantverkare höll sig utomhus med sitt arbete. På ett ställe kokades tran, på ett annat garvades hudar. På ett tredje håll fanns en lång repslagarbana. Om pojken bara hade haft tid på sig hade han kunnat få lära sig att förfärdiga allt möjligt. Här såg han hur vapensmedjor hamrade ut tunna bröstharnesk, hur guldsmeder satte in ädla stenar i ringar och armband, hur svarvare förde sina järn, hur skomakare sulade röda mjuka skor, hur gulddragaren tvinnade guldtråd och hur vävarna slog in silke och guld i sina vävar. Men pojken hade inte tid att stanna. Han bara rusade framåt för att hinna se så mycket som möjligt innan allt samman skulle försvinna igen. Den höga muren löpte runt om hela staden. Omstängde den som en gärdsgård stänger för en åker. Vid slutet av varje gata såg han den, tornprydd och tinnkrönt. Uppe på muren gick krigsknäktar i bländarna harnesk och hjälmar. När han hade sprungit tvärs igenom hela stan kom han fram till ännu en port i muren. Där utanför låg havet med hamnen. Pojken såg gammaldags skepp med roddarbänkar mitt över och höga uppbyggnader i för och akter. Somliga låg och tog in last, andra kastade just ankar. Bärare och köpmän skyndade om varann. Överallt rådde broska och liv. Men inte heller här tyckte han sig ha tid att röja. Han skyndade in mot stan igen och nu kom han fram till Stortorget. Där stod domkyrkan med tre höga torn och djupa bildprydda portvalv. Väggarna var så utsirade av bildhuggare att där inte fanns en sten som inte hade sin prydnad. Och en sån prakt som skymtade fram genom den öppna porten av gyllene kors och guldsmidda altare och präster i guldskrudar. Mittemot kyrkan låg ett hus som hade tinnar på taket och ett enda smalt sjuhögt torn. Det var väl rådhuset, tänkte han. Och mellan kyrkan och rådhuset, runt om hela torget, reste sig de sköna gavelhusen i mångfaldigaste utsmyckning. Pojken hade sprungit sig både varm och trött. Han trodde sig nu ha sett det märkvärdigaste och började därför gå långsammare. Den gatan som han nu hade slagit in på var säkert den där stadsborna köpte sina präktiga kläder. Han såg fullt av folk stå framför de små bodarna där köpmännen bredde sig ut över disken. Blommigt, styvt siden, tjockt guldtyg, skiftande sammet, lätta florstukar och spindelvävstunna spetsar. Förut, när pojken sprang så fort, hade ingen gett akt på honom. Människorna hade visst trott att det bara var en liten grå råtta som kilade förbi dem. Men nu när han gick på gatan fram helt sakta fick en av köpmännen syn på honom och började vinka åt honom. Pojken blev först ängslig och ville skynda undan, men köpmannen bara vinkade och log och bredde ut på disken ett härligt stycke sidendamast liksom för att hålla honom. Pojken skakade på huvudet. Jag blir aldrig så rik att jag kan köpa en meter av det där tyget, tänkte han. Men nu hade de fått syn på honom i varenda bod hela gatan ut efter. Vart han såg stod en krämare och vinkade åt honom. De lämnade sina rika kunder, tänkte bara på honom. Han såg hur de skyndade in i bodens doldaste vrå för att hämta det bästa de hade att sälja. Och hur deras händer darrade av broska och iver medan de la fram det på disken.
När pojken fortfor att gå framåt kastade sig en av köpmännen över disken, sprang fatt honom och la ner framför honom silvertyg, välvda tapeter som strålade av färger. Pojken kunde inte annat än skratta åt honom. Krämaren måste väl begripa att en fattig stackare som han inte kunde köpa sådana saker. Han stannade och höll ut sina två tomma händer för att de skulle förstå att han ingenting ägde och lämnade honom i fred. Men köpmannen sträckte upp ett finger och nickade och sköt fram emot honom hela högen av härliga varor. Kan han mena att han vill sälja allt detta för ett guldmynt, undrade pojken. Köpmannen tog fram ett litet, slitet och dåligt mynt. Det ringaste man kunde se och visade det för honom. Och han var så ivrig att få sälja att han ökade på sin hög med ett par stora, tunga silverbägare. Då började pojken gräva i sina fickor. Han visste nog att han inte ägde en enda slant, men han kunde inte låta bli att känna efter ändå. Alla de andra köpmannen stod och försökte se hur handeln skulle avlöpa. Och när de märkte att pojken började gräva i fickorna, kastade de sig över diskarna, tog händerna fulla av guld och silversmycken och bjöd ut dem till honom. Och alla visade honom att vad de begärde i betalning var bara en enda liten slant. Men pojken vände ut och in på både väst- och byxfickor för att de skulle se att han ingenting ägde. Då fick de tårarna i ögonen. Alla dessa ståtliga köpmän som var så mycket rikare än han. Han blev till sist rörd över att de såg så ängsliga ut. Och han eftersinnade om han inte på något sätt skulle kunna hjälpa dem. Och så kom han att tänka på den där ärgiga slanten som han nyss hade sett på stranden. Han gav sig till för att springa framåt gatan och lyckan var med honom så han kom till samma port som han först hade råkat på. Han rusade genom den och började leta efter den lilla ärggröna kopparslanten som hade legat på stranden för en stund sedan. Han fann den också, mycket riktigt. Men när han hade tagit upp den och ville skynda tillbaks inåt staden med den, såg han endast havet framför sig. Ingen stadsmur. Ingen port. Inga väktare. Inga gator och inga hus syntes nu till, utan endast havet. Och pojken kunde inte hjälpa att han fick tårarna i ögonen. Han hade trott i början att det han såg inte var annat än en synvilla. Men det hade han hunnit glömma. Han hade bara tänkt på hur vackert allting var. Han kände riktigt djup sorg över att staden var försvunnen. I samma ögonblick vaknade herr Ermenrich och kom fram till honom. Men han hörde honom inte utan storken måste stöta till honom med näbben för att göra sig bemärkt. Jag tror att du står här och sover, du som jag, sa herr Ermenrich. Ach, herr Ermenrich, sa pojken. Vad var det för en stad som nyss stod här? Har du sett en stad, sa storken. Du har sovit och drömt, som jag säger. Nej, jag har inte drömt, sa tummetott. Och han berättade för storken allt som han hade upplevt. Då sa herr Ermenrich: jag för min del, tummetott, tror att du har fallit i sömn här på stranden och drömt allt detta. Men jag vill inte dölja för dig att Bataki, korpen, som är den lärdaste av alla fåglar, en gång har berättat för mig att på den här stranden förr i världen har legat en stad som kallades Vineta. Den var så rik och lycklig att ingen stad någonsin hade varit härligare. Men dess invånare hängav sig olyckligtvis åt övermod och praktlystnad. Till straff för detta, säger Bataki, blev staden Vineta översvämmad av en stormflod
och nedsänkt i havet. Men dess invånare kan inte dö och inte heller förstörs deras stad. Och en natt, vart hundrande år, stiger den i all sin prakt upp ur havet och ligger på jordytan jämt en timme. Ja, så måste det vara, sa Tummetott, för detta har jag sett. Men när timmen är förbi sjunker den ner i havet igen, om inte en köpman i Veneta under tiden har fått sälja något till en levande varelse. Om du, Tummetott, bara du hade haft en aldrig så liten slant att betala köpmännen med, hade Veneta fått ligga kvar här på stranden och dess människor hade fått leva och dö som andra människor. Herr Ermenrich, sa pojken, nu förstår jag varför ni kom och hämtade mig mitt i natten. Det var därför att ni trodde att jag skulle kunna frälsa den gamla staden. Jag är så ledsen att det inte gick som ni ville, herr Ermenrich. Han satte händerna för ögonen och grät. Det var inte gott att säga vem som såg mest bedrövad ut. Pojken eller herr Ermenrich. Och nästa avsnitt handlar om den levande staden. Mossa, mossa på er alla människor. Sov gott i natt.